Jag har precis kommit hem från skogen och ett äventyr med Nicky Sjölund som är expert på vildplockat, växter och svamp. Så det här är ett avsnitt som du inte får missa om du vill lära dig mer om vad skogen kan erbjuda, om du vill ha det som skogen som ett skafferi. Häng på! Den här kanske vi inte fyller, men vi kommer ju absolut att hitta grejer. Jäklar vad kul! Överallt här under så är det fullt med tusentals miljoner trådar, svamptrådar. Jäklar vilken bit! Och sen när man torkar dem så blir det en helt annan sak. Ja, men om man gnuggar så här, ja. Så doftar det här. Alltså gud vilka doftar. Vilken är den giftigaste och kanske vanligaste misstaget man kan göra då? Det är nästan så att man känner hur det doftar. Oj, det är många. Nu är jag på väg ut i skogen och ut på ett nytt äventyr och en ny natt under bar himmel. Och det här avsnittet kommer bli väldigt spännande. Jag ska träffa Nicky Sjölund som är expert på vildplockat och han är expert på svamp. Han har skogen som sin arbetsplats. Och nu när vi börjar närma oss svamptider så kan jag tänka mig att det är många av er som kan behöva lite hacks från en expert. Ska vi se om han vågar visa mig sina smultronställen. Häng på här! Nu är vi på väg och vi börjar komma in i skogen. Det ska bli spännande att se hur han gör för att hitta så mycket svamp som han gör. Han livnär sig ju på det här. Tjena Micke! Hallå! Tja! Tjenare! Hur är läget? Det är bra tack. Hur mår du? Ja, men det är fint. Ja. Har du fått vänta på mig? Lite... Ja, mest 10 minuter bara. Okej. Så det är ganska lugnt. Ja. Ja. Men det är så härligt väder här så det är skitskönt att vara ute. Ja. Och det verkar vara en fin skog som jag har kommit till. Vart är vi precis. någonstans? Men vi är utanför Gnesta. Så det är en bit ovanför Stockholm. Inte så långt. Så det är liksom nära men ändå helt öde här ute. Den här kanske vi inte fyller. Men vi kommer ju absolut att hitta grejer. Det kommer vi? Ja, Jäklar vad kul. hoppas jag verkligen. Ja, vad har du med dig för någonting då? Så jag har mina snygga foppatofflor. De ska jag byta om till och ta på med mina kängor. Ja. Alltid skönt, en sån här lättviktkängor så de är enkla och sköna att ha med sig. Så det ska du faktiskt få se. Jag har fått plats med extra. För det är ju faktiskt någonting som är till dig. Och det är ju faktiskt den här. Min svampbok, vildplockad svamp. Den här kan vi ha lite nytta av idag. Den är inplastad så man kan ha den är gjord för att kunna lägga ner på myren liksom eller vart man nu är i blåbärsriset så att den inte ska bli helt förstörd. Så den är ganska smidig. Mjuk också så den får inte plats i byxfickan men absolut i svampkorgen. Bara lägga ner sådär. Ja, den är svinsmidig att ha med sig. Ja men tack. Plus den här tänkte jag att du skulle få använda också då. Vad är det där då? Det här är det är mina barns bärplockare. Det här är ju svinsmidig och bara Krafsa lite. Ja, men exakt. Så den är nice. Ja, men grymt. Har du varit här förut? På det här stället har jag faktiskt aldrig varit. Jag har varit vid en sjö som är lite längre upp här. Som vi passerade när vi åkte hit. Men inte just här. Där fick jag tips av en kompis som har varit här förut. Ja, vad tänker du? Liksom, ger du bara in i skogen eller har du något så här, hur gör du för att hitta svamp? Först och främst så har jag ju kollat karta innan. Hur det ser ut i området. Jag vet ju att det är en sjö här nere och det är ju kring sjön vi ska vara. Är det bra med att vara nära sjö? Ja, alltså på gott och ont. Det är inget så här som det måste vara. De flesta matsvamparna är ju en organism som lever i symbios med träd och växter. Så de liksom kopplar ihop sig i rötterna och själva mycelet, alltså svampen och dess trådar som är som ett nätverk under marken. Men visst, det är ju alltid bra om det finns lite vatten. Så är det helt torrt ute som det har varit ganska mycket här nere i sommar så är det väldigt lite svamp. Så det behöver vara liksom rätt förutsättningar för att de ska växa helt enkelt. Här är det ju massa träd. Och ju mer olika arter det finns av träd så desto mer chans att hitta
flera olika arter av svamp också. Eftersom de just bor eller lever tillsammans i symbios med träden. Då. Och gå i ett tallplantage där de har odlat bara tall, då är det ju bara en viss typ av svamp som växer. Här där det är liksom björk, det finns lärk, tall, gran och så vidare, då finns det ett större omfång av arter. Så det är ju större chans att hitta. Men nu ska vi gå ner mot sjön tänker jag. Börja spana lite, dels hur vi ska gå och vad som finns efter vägen. Det låter bra. Det låter bra. Oj. Så nu är vi inne i skogen. Ja. Och Nicky har tagit täten. Det första jag ser nu det är ju att det börjar komma riktigt fina blåbär. De här är ju svinfina. Så de här tänkte jag att vi ska plocka med oss. Och jag har ju alltid med mig såna här små påsar. Eftersom beroende på vad man plockar liksom, så vill man gärna dela upp grejen om det är svamp, bär och så vidare i korgen. De här tänkte jag att vi skulle använda till antingen till middagen eller till frukosten imorgon. Har vi en sjö här? Ja, kolla. Här växer ju en sån här klassisk strandväxt också. Någonting som heter pors. Har du luktat på den här förut? Ja, men om man gnuggar så här Ja. och så doftar det här. Det luktar som brännvinet. Ja, efter strandkanter så här på insjöar så är det ju svinvanligt att det växer just. Här var det bara lite, så jag tänker det borde finnas längre fram också för det är så här svinbra myggmedel också. Ja. Det är så enkelt så att man tar det bara och gnuggar in sig på kroppen. Frigör ämnena som finns i det här. Här är det rätt häftigt också för här är det brunnit ganska mycket. Ja. Skogsbränder rent generellt, när det är liksom ett bra bestånd av natur med olika arter så stoppas de automatiskt och inte sprider sig så mycket. Det är ju det som är problemet mycket nu, att när det är mycket odlad skog så är det ju en och samma typer av träd och då blir det inte så stort i skillnaden på biotoperna där det växer, så då är det mycket lättare att det brinner ner. Men när det är mer naturlig variation av olika träsorter och sådär och att det finns marker som inte är bearbetade av skogsmaskiner så brinner det ju inte lika lätt som det gör på de här olika tall- eller granplantagen som finns runt. Så det är en bra grej att veta varför det är bra med mångfald också. Här är det ju fullt med pors. Ja. Och det är ju de här, man känner ju nästan hur det doftar här. Men jag tänkte vi ska plocka med oss lite. Lite försiktigt, inte så här hela kvistar utan att ta några toppskott på den här. Det skulle man kunna göra, koka liksom upp vatten, blåbär, lingon, pors och ha det som... Så det är som en virgin snaps? Ja, men precis. Och det är så jäkla trevligt att använda de här smakerna. Eller så att man tar bladen eller knopparna bara och torkar dem. Och så sen kan man göra te på det också. Här har vi massa mer blåbär. Jag tänkte, fasiken, ska du eller jag gå loss med våran lilla blåbärsplockare? Ja. Många av de här ätbara blommorna har inte så mycket hög egen smak, utan många grejer när man har dem färska så att man använder dem mycket som dekorationer. Men sen när man torkar dem så blir det en helt annan sak. Då kan man bara rispa av dem så här. Göra trevliga teblandningar och ge bort till exempel. Ja. Så där, nu har vi plockat lite blåbär. Vi har fått med oss pors. Och är det någon mer, Nicky? Ja, jag tog med mig lite ljungblommor. Lite ljungblommor också? Ja. Ja. Vad tror du om att köra vid det här? Alltså, ha det här som camp? Ja, det skulle man kunna ha.
Nu, Nicke, har vi hittat ett ställe eller? Ja, det här tycker jag blir superbra. Öppet här, precis vid vattnet. Det finns en färdig eldstad här. Och vi ska ju laga mat över öppen eld också. Ja. Så det är perfekt. Bättre behöver det inte bli. Nej, men vi börjar väl sätta upp. Ja, Vad tror du? det tycker jag. Men vet du vad? En kopp kaffe vore väl nästan gott. Det låter helt perfekt. Vi har hittat en väldigt fin lägerplats här. Det blir nickigare. Och vi har fått upp våra hammockar. Där sover jag och här sover Nicke. Och vi ska strax ge oss ut på lite svampjakt. Men först en kopp kaffe. Skål. Så. Skål. Kul att vara här. Tack för att du ville följa med. Och ta med mig kanske man ska säga. Tack för att du ville ta med mig. Ja, nej, men det är kanonväder. Ja. Efter den här koppen, då ska vi ut på svampjakt då. Tänkte det. Måste ju ha lite mera grejer till middagen. Men det vet man ju aldrig som sagt. Det är ju alltid skogen som bestämmer det. Men du brukar väl hitta ganska mycket svamp? Jo, men går man ut och liksom orkar gå en bit och liksom inte ge upp direkt, då är det klart man hittar. Sen gäller det att man ställer in huvudet på. Liksom. Det går ju inte att plocka svamp om man är för stressad heller. Man måste verkligen liksom koncentrera sig på, som man säger, sätta på sig svampglasögonen. Ställa om hjärnan och verkligen fokusera på att gå och stirra rakt ner i marken och inte tänka på något annat. Så det är ett svinbra sätt om man vill stressa av. Du jobbar med det här nu? Så jag jobbar med ätbart från naturen sedan 6 år tillbaka ungefär. Jag är kock från början. Då började jag ju att plocka ätbart från naturen och sälja till restauranger. Och så gjorde jag det i 3 år ungefär. Och sen började jag mer och mer att köra enbart guidning och försöka lära folk liksom vad man kan använda i skafferiet som finns här ute. Men hur var det att lämna liksom innerstadskrogarna och byta liksom till skogen som arbetsplats? Ja, men det tycker jag var rätt skönt. Eftersom jag har barn så kände jag väl att jobba bara kvällar och typ varje helg, det funkade inte så bra rent så här, om man ville se sina barn någonting. Det var väl det som fick mig att sluta efter mycket om och men. Men det är ju väldigt stressigt i kök. Jobbar man på viss nivå så måste man ju leverera hela tiden. Och det måste man ju i skogen också, speciellt om man ska plocka och leverera till restaurangerna. Men då är det ju på skogens villkor. Jag kan ju aldrig garantera att en restaurang får just det de vill ha. Så det är det jag tycker är så kul, att just lära ut vad man kan använda i naturen. För det finns ju oerhört mycket man kan använda, och man kan använda sakerna på så olika sätt. Man behöver inte använda allting bara färskt, till exempel som smaksättning och så. Utan man kan förädla dem på så många olika sätt också. Jag har skrivit 2 böcker om det där. Ätbart från naturen, och håller på med en 3:e nu också tillsammans med en tjej som jag jobbar väldigt mycket med som heter Lena Flaten. Så det blir en kokbok med vildplockat som kommer nästa år. Nu får ju du hålla ögonen öppna också såklart. Jag är ganska bra på att hitta svamp. Ja, men det är bra. Här då till exempel. Det är nästan så att man känner hur det doftar. Oj! Det är många. Ja, men kolla, de här är jättefina. Här är det lite fuktigare också, känner man. De är jättefina de här. Tänker du på något speciellt när du plockar svampen? Alltså när du tar upp den? Alltså när jag vet vad det är för svamp, då tänker jag inte så mycket. Men rent generellt, om man ska liksom artidentifiera dem, så är det viktigt att man får upp hela svampen. Att man kanske inte... Det är bra att ha en svampkniv med sig, borste och blad. Men att man får upp liksom hela svampen så att man inte liksom skär av dem så här. För ofta är det olika kännetecken som finns nere i foten också. Så är man osäker på vad det är för art, så är det viktigt att få med så mycket som möjligt av svampen. Själva svampen i sig sitter ju under marken. Det är ju ett mycel som det heter. Och det här som vi plockar, det är ju bara själva fruktkropparna från svampen. Så man kan jämföra med ett äppelträd och att man plockar äpplen.
Jag grovrensar ju alltid ute i skogen också så man inte får med sig massa dålig svamp hem. Om man tittar här väldigt nära, det ser ut som vitt spindelnät här. Mm. Det är ju alltså svampens trådar som sticker iväg och kopplar ihop sig med träden. Överallt här under så är det fullt med tusentals miljoner trådar, svamptrådar som bara sprider ut sig. Så det är rätt häftigt. Mm. Och det som är ännu häftigare, det är att man är ute så här och det är så jäkla härligt. Man mår ju väldigt bra, eller hur? Ja. Den var i lite dåligt skick. Det är en krämla, en grön krämla. Är det matsvamp? Ja, det är det. Men den var så dåligt skick så den får ligga kvar där och återgå till naturen. Här hittar du en bit sprängticka. Flagga? Ja, precis. Jäklar vilken bit. Den här går ju faktiskt att använda. Kanske inte just den här skulle jag plocka. Man måste ju ha markägarens tillstånd för att plocka sprängticka. För man ser ju liksom att den ett med trädet. Så man skadar ju trädet om man tar bort bitar av den här. Det ser nästan ut som kol. Ja, precis. Så här. Och de här brukar man ju bara plocka ihop i mindre bitar. Och torka och göra te på till exempel eller smaksätta buljong med det. Sen hittar jag den här också som är väldigt vanlig just nu. Det är ingen matsvamp men det är sammetsfotad pluggskivling, giftig svamp. Den här ska man inte äta. Men man hittar den mycket just nu i alla fall. De på den här stubben där, vad är det för något då? Det här är klibbticker. Det är ingen matsvamp heller men de är väldigt fina. Det är ju så här. De är röda upp till, så har de en vit kant. Men det är ingen matsvamp, det är en sån här ticka som är stenhård. Men de är väldigt vanliga. Här är det lite krämlor också. De är som sagt lite tilltagna. När man vet att det är en krämla så kan man faktiskt göra smaktest på krämlor. Det är det enda släktet man kan göra ett smaktest för att se om det är en matsvamp eller inte. Man ska ju inte gå runt och smaka på all svamp såklart. Men just när man är säker på att det är en krämla, då kan man göra så. Och då tar man en liten bit från hatten så här. Tuggar sönder den. Bara mellan framtänderna. Låter den ligga på tungan lite grann. Sen spottar man ut den. Är smaken neutral, söt eller nötig, då räknar man det som matsvamp. Är den stark, besk eller obehaglig överlag så räknar man det inte som matsvamp. Men som sagt, inte smaka på all svamp. Mm. Även om man kan smaka på all svamp. För svampgifter funkar så att de börjar dra igång först när de är i kroppen. Om man bara smakar lite på det, de har så stora partiklar liksom, så de dras inte åt i slemhinnorna som många andra gifter gör. Vad är det här för svamp? Det här är ju fnöskticka. Ingen matsvamp heller. Men är den bra att elda med? Ja, elda med. Men till exempel de som sitter på det där trädet där, det där är ju, trädet är ju dött. Får man ta dem då? De ska man låta vara. Och framförallt här, eftersom vi är ett naturreservat. Sådana grejer som växer på träd. Eller till exempel sådana här grejer får du ju liksom inte, de ska ligga kvar där. Här är en väldigt vanlig svamp också som växer på björk. Det är en liten björkticka. De brukar vara rätt stora och hårda, men den här är ju ung och ny så den är ganska mjuk. Det är som en liten squishy. Det är ingen matsvamp. Och här har vi ju en av renlavarna, grå renlav. När man friterar den så funkar den jättebra som en textur. Man saltar upp den, kanske man har gjort ett gransalt eller sådär. Så det är mer liksom ingen smakmässig höjdare, utan det är mer liksom att när man tuggar på den så är det liksom att den som löses upp i munnen och blir väldigt så här härlig och spännande att tugga på. Kolla bara här. Kolla vad fina de är. Shit. Det är en helt magisk dag här i skogen. Det är väldigt mycket bär. Men inte så mycket matsvamp än. Vi hittar lite kantareller har vi gjort.
dags att börja laga lite mat. Vad ska det bli för något? Jag tänkte göra en sån här klassiker som jag gjorde mycket när man var liten. Det är fiskpaket. Vitkål, äpple, kantarell. Sen har jag gjort ett salt som är från ett träd som heter rönnsumak. Nu har jag inte silat bort kärnorna i så det är lite kärnor. Men om du bara smakar av det här saltet så känner du den här riktiga sumak-syrligheten. Där har vi vitkålen. Ja men precis, nu har jag ju köpt med mig en del grejer här eftersom man måste kunna få lyxa till det lite i skogen också. Det är vitkål, lök, äpple och potatis samt fisk. Det jag ska börja göra är bara att strimla ner kålen. Sen har vi löken. Jag brukar kunna ha rabarber i den här för att få den här syrligheten. Idag kör vi med lite äpple. De här är riktigt saftiga och goda och de gröna har bra med syra också. Potatisen, ja, det är bara att skära ner i bitar nu. Nu ser man att den här är varm för den börjar bli lite vit. Som där. Alltså gud vilka dofter. Nu när Nicky har börjat lägga på smör, hackat upp maten, kantarellerna ligger på. Det man kan göra nu då, bara för att få ut lite extra mycket smak, det är att dra i salt. Och det är ju det här rönnsumaksaltet. Men så kan vi köra i lök också. Lök och svamp, det är jäkligt gott. Det doftar. Så himla gott. Idag blev det den här och det är ju inte den fisk jag älskar att göra paket med, men den funkar riktigt bra. Det här är vildfångad lax. Så då drar vi lite salt så här. Och här ska man ju ha en ganska ordentlig klick eftersom vi har ingen sås till. Nej. Så. Ja, det är man ju rejäl. Jo, men det är gott. Ja. Och då är det bara att man kan sprida ut den lite så här. Och du vill liksom försluta det ganska bra ändå för smöret, va? Ja, men precis. Det vill man ju inte tappa bort för där kommer ju all smak att ligga sen också. Nice. Så, men då är den klar där då. Ja. Då tar jag lite vitkål, lite potatis. Ja. Lite potatis, lök och äpple. Shit vad gott. Väldigt fint. Så lägger jag på den här toppingen då. Nice. Så kanske. Ja, det blir bra. Här är mitt laxpaket. Får det godkänt? Ja, det ser ju... Ja, men det är ungefär ganska likt i vikt alltså. Men vad tror du? Ska vi lägga på det? Ja. Hur länge ska det här ligga på? Jag skulle säga i alla fall en 10-15 minuter. Okej, inte så mycket längre än så liksom. Nej, jag tror det där räcker. För vi kommer ju lägga den här rakt på glöden. Goda nyheter för mig som är hungrig. Jag tänkte 30-40 minuter. Nej, så länge vill inte jag vänta. Nej. Vi lägger på de här då. Häng på. Så. Och så får de här ligga bara och gosa. Det blir svinbra. Så. Det doftar ju underbart där inne. Jag känner hela vägen hit. Oj, här är det klart man ser hur fisken har börjat. Den har blivit klar här. Nej, jag tror det här kan bli riktigt gott alltså. Alltså det ser så himla gott ut. Hur började du med matlagning? Hur kom du in på det, Nicky? Från första början var det nog en ganska slump. Det var när jag skulle välja gymnasium. Då kom jag in på hotell och restaurang och pluggade där i Vilhelmina 3 år. Och på den vägen är det. Och sen har jag bara fortsatt att jobba inom restaurangyrket. Och det
är jag ganska nöjd över också. För det har ju ändå tagit mig dit jag är idag. Intresset med vildplocket har ju kommit sen då när man har jobbat i restaurang och framförallt när jag jobbade på Ekstedt med han som var kökschef där, Gustav Otterberg, som började introducera de där grejerna i köket där. Och då kom det väl krypande liksom någonstans långt in liksom det här med att vara i skogen där jag var uppvuxen också. Och när jag flyttade ner till Stockholm så var man ju mest inne i stan. Så började jag komma ut, plocka de här grejerna till restaurangen och kände det liksom att fasken, det här var ju riktigt häftigt. Dels att komma ut och bara känna det här lugnet och sen kunna liksom använda de här råvarorna på en fin restaurang. Det här var ju gott, det här känner jag att man behövde lite. Kolla, spegelblank och fin. Riktigt fint. Bakar vi ut varsin sån här. Steker den, drar i smör i pannan, lägger ner den, steker den tills den börjar puffa och sen så drar vi på det här sockret med kanel, ingefära och lite vanilj i också faktiskt. Någon som aldrig har plockat svamp förut. Men som vill börja. Hur liksom, i vilken skog startar man? Är det många som undrar. Har man aldrig plockat svamp någon gång så är det är skitsvårt att bara gå ut själv. Så det bästa är ju att ha med sig någon som har plockat svamp. Och oftast, för det mesta finns det någon i någon form av bekantskapskrets eller släkt som har plockat någon typ av svamp. Innan man äter någon svamp så ska man ju vara 100% säker på vad det är för svamp. För det finns ju som sagt dödligt giftiga svampar. Vilken är den giftigaste och kanske vanligaste misstaget man kan göra då? När det blir så med att man tar fel på svamp, då är det ju liksom okunskap eller liksom att man är oaktsam helt enkelt. Det finns ju de som tar fel på liksom grönkrämla med en av de giftigare svamparna som heter lömsk flugsvamp. Livsfarligt att käka en sån. I Sverige räknar man med 110-120 olika mat som anses som matsvampar. Sen finns det ju 10 000 plus olika arter av svamp. Så det är liksom, det finns ju mycket olika svampsorter. Vissa kanske bara hinner att lära sig en per säsong. Man börjar med de här liksom sopparna som är bra matsvampar och det mesta. Krämlor, alltså det finns ganska många. Bara man kan sopp liksom. Vad är sopp och hur ser man skillnad på de där olika arterna, så har du ju väldigt mycket svamp där bara. Även om vi inte hittade hur mycket svamp som helst idag. Så känner jag så här att det gör inte så mycket. Och det är ändå ingenting man kan styra över. Och det är väl lite det som är charmen också, att man kan inte påverka det så mycket. Åh gud, kolla bakom dig, månen. Oj jäklar vad fin. Är det fullmåne? Nästa i alla fall. Gud vad den. Den får vi sova under i natt. Tack för idag Nicke. Tack för idag. Det har varit en väldigt fin dag. Ja, riktigt härligt. Nu ska vi se om vi kommer i våra sovplatser. Ja, hängmattorna. Hängmattorna. Så gott. Vi ses imorgon. Vi ses imorgon. Så gott allihopa. Vi har haft en fantastisk dag här ute i skogen. Jag har lärt mig jättemycket nytt om vilda växter och svampar. Och ja, ser fram emot vad morgondagen ska visa. Vi har ju fortfarande en hel del tittarfrågor vi ska gå igenom som ni har ställt. Och sen så har vi en promenad hem också. Kanske vi hittar något på väg hem. Man vet aldrig. Godnatt. Vi ses imorgon.
i min lilla hängmatta. Kolla den här magiska utsikten. Sjön ligger spegelblank och älvorna dansar. Det är så härligt med den här dimman som ligger. Är du vaken, Nicke? Ja, god morgon. God morgon. Jag har gjort upp eld här och faktiskt hunnit koka på lite kaffe här. Är det sant? Ja. Har du kunnat sova nu? Jo, men jag sov hyfsat bra, men det var rätt kallt i natt. Ja. Men vaknade ju upp precis innan soluppgången, så det var ju helt magiskt där ute på sjön. Mm. Men ja, nej, men man sov riktigt gott. Det var så lugnt och skönt i natt. Vad var det vi skulle laga till frukost då? En kålbulle helt enkelt. Yes. Med lite amerikanskt fläsk heter det. Wow. Och det är riktigt salt fläsk. Skär upp lite bitar här. Både av fettet och köttet. Steker på det. Det blir ju ganska mycket fett i pannan. Vilken fin bit. Ja. Och sen i med smeten då. Mm. Och det är en smet som jag förberedde hemma. Så den har jag färdig på flaska här. Mm. Så då är det bara att hälla på den. Kålbullen är goda grejer. Kolla den här kålbullen. Det här var jättegott. Ja, bra. Vilka är dina 3 favoritmatsvampar och hur tillagar eller använder du dem på bästa sätt? Alltså Karl Johan är ju en svingod matsvamp. Mm. Det hjälps inte hur vanlig den är. Ska man spacea till det så är den ju ganska trevlig och mjölksyra faktiskt. Att man tillsätter salt och fermenterar, man jäser den helt enkelt. Mm. Och så sen använder man juicen från den, alltså själva vätskan. Den blir riktigt trevlig att jobba med. Karl Johan juice, det har jag aldrig hört talas om. Nej, det är inte... Inget man köper i butik. Nej, den har inte kommit än. Den kanske kommer sen. Sen då, någon fler svamp som jag tycker är kul, det är väl blodsopp. Den är väldigt lik Karl Johan i formen och storlek. Den är lite fastare än Karl Johan. Har inte den här nötiga smaken, men har en annan trevlig smak som jag tycker är väldigt tilltalande. Den ser inte så aptitlig ut eftersom när man skär i den så oxiderar liksom svampköttet och blir helt svart. Och det är ingen fara med det, utan den gör så helt enkelt. Blodsoppen, den plockas inte så mycket. Det är ofta att, att folk går förbi den. Den ser lite giftig ut kanske. Liksom. Och sen när man pratar om svampar som blöder och risker. Pepparriska tycker jag är en sån här bra svamp att använda. Och den måste man koka först innan man använder den. För den här saften som rinner ut när man skär i den, alltså det här blodet om man säger så. Den har ju en vit mjölksaft som rinner ut när den blir skadad eller att man skär i den. Den är väldigt skarp i smaken och man brukar klassa den som en av de här skarpa riskerna. Och det man gör då innan man äter den eller tillagar den helt är att man lägger den i kallt vatten i en kastrull och så kokar man upp det från kallt vatten. Då drar man liksom ut den här vätskan ur svampen. Man ska koka ungefär 10 minuter. Men de är ju väldigt trevliga framförallt att lägga in på olika sätt. Pickla eller lägga in med olja, vinäger eller ättika och bara kör massa god lök i, pepparrot, peppar, lagerblad eller vad som helst. Nu vart man bra mätt av den här faktiskt. Ja. Jag åt bara en och du fick, nej du lämnar lite alltså. Jag tänkte att du kanske ville ha en liten till. Kanske blir så när man ska börja packa ner sen att man behöver lite extra energi. Exakt.
Nu har vi släckt elden Ja. och packat ihop. Ja, nu är vi klara för den här gången. på En den här god platsen. kålbulle, amerikafläsk, rivigt kaffe i magen. Det var en fin plats du tog mig till, Nicky. Ja, jag känner mig nöjd. Väldigt nöjd. Ja. Och jag har fina promenader i skogen också. Då ska vi bege oss då. Då säger vi hej då till den här fina platsen. Och den här fina sjön och den här fina skogen som gav oss både bär och svamp och växter. Så, nu är vi ute ur skogen. Men det här var riktigt härligt. Ja, Det var det verkligen. tack detsamma. Tack för att du tog med mig till den här fina platsen. Tack. Och du, kom ihåg, Boken. in och läs den där och Nu börjar ju nöta. svampsäsongen. Precis, så det är nu du har koll. Men grejen är att jag kommer inte kunna nöta. Så därför är det perfekt att den här är inplastad så jag kan ha med den. Exakt. Nu när man har varit ute med dig så förstår man att det finns väldigt mycket mer man kan äta och väldigt mycket mer man kan göra med dem. Ja, men precis. Nej, men man får ta några i taget helt enkelt. Karl Johan juice. Ja, det är det nya. Ja, det låter helt sick. Ja, tack så mycket för allting. Ja, men du, Ses vi på nya äventyr snart kanske? det gör vi. Ha det så bra. Hej då.